Elisabeth Niskakar heter jag och jobbar på Möllevångsskolan. Får du på den? Vänta. Det är den vi har. Vi ska försöka visa ett bildspel här. Så. Nej. Funkar det? Varför går den inte på? Nu så. Mm. Nej. Får vi? Där ja. Nej. Vilken är? Nu kommer den. Annika Dysting på Danfridsskola. Förlåt. Det var en gång en arbetsmetod som blev ett skolövergripande projekt som vi har valt att kalla för bokpiloterna. Och det är roligt att se nu när vi ska använda alla våra 7 minuter och berätta om det här roliga projektet att här är personer som har varit med och jobbat och personer som vi hoppas ska vara med och jobba också här i eftermiddag. Vad gör då en bokpilot? Jo, först och främst så bokpratar den. Det är en bokpratar för andra elever och den bokpratar för vuxna inom skolans värld. Den träffar också andra bokpiloter, både på sin egen skola och på andra skolor. Och ibland även på andra externa platser. Men basen för arbetet med bokpiloter brukar vi säga ligger på respektive skola. Så att på Danfridsskolan där jag jobbar, där har vi jobbat med bokpiloter nu i 10 år. Och alla elever från årskurs 4 kan få vara med. Det är frivilligt. Det enda kriteriet vi har är att de ska tycka väldigt mycket om att läsa. Vi har på eftermiddagarna, en gång i veckan, har vi löpande tid som kan komma in. Så har vi bokpilotsmöten. Och då får de som är nya får genomgå en bokpilotsutbildning där de får lära sig att bokprata för sina medpiloter innan de går ut i klasserna. Och är de då lite varit med ett tag så får de istället ta och hjälpa dem att plocka fram böcker de kan ha när de ska gå ut och bokprata. Det vi brukar säga att det är viktigt att inte bara värva de duktiga läsarna till att bli bokpiloter utan att man försöker ta ett snitt av skolans elever och gärna få in några stycken av de här rasthalseleverna för det höjer lite statusen tror jag på att vara gå ut och bokprata, plus också att bara ta de duktiga elever kan nog skrämma iväg tror jag, lite av de lässvaga ibland. Så att man mixar ordentligt. Ja. På Möllevångsskolan så har vi arbetat ungefär som Annika har gjort på Danfridsskolan. Det har varit frivilligt. Man ska bara gilla böcker och läsning helt enkelt. Jag har jobbat både på skoltid, jag har jobbat med svenskläraren på lektionstid och jag har jobbat efter skoltid. Förra terminen så gjorde bokpiloterna en massa digitala boktips för att vi håller på att bygga upp en bank som ska ligga på vår nya hemsida där man ska kunna lyssna på piloterna också när de kommer in i biblioteket och vill ha boktips. Mm. Parallellt med det här så har ju då Annika och jag också jobbat länge med att barnen har gått till varandras skolor och bokpratat. Men så då tror jag att det var 2010 så var det flera andra skolor som var intresserade av att utbilda bokpiloter och så att vi startade då tillsammans med dem ett skolövergripande projekt då. Sammanlagt 6 skolor har vi varit hittills. Och vi har väl haft per delprojekt då 40-50 elever som har deltagit i det här projektet. Det första delprojektet så arbetade vi efter temat genus och vi så ansökte om gemensamma kurpengar som vi fick och skapade en bokpool med böcker som eleverna kunde låna av. Vi samlade eleverna sen vid 3 olika tillfällen, 2 halvdagar och 1 hel dag, så att de fick träffa varandra och arbeta. Vi anlitade också extern kompetens. Vi hade en genuspedagog, en dramapedagog och sen kom Görel också och insåg att vi behövde en projektledare som kunde styra upp oss lite eftersom vi var ganska många skolor. På heldagen på CPI till exempel där hade vi samarbetsövningar. Vi arbetade med film och filmanalys och genusperspektiv. Vi hade boksamtal i flera mindre grupper med genus. Och vi avslutade med en stor gemensam kan man säga, gruppdiskussion som jag tror många av eleverna tyckte var nästan roligast att få diskutera olika genusfrågor i stor grupp. Kopplat till det här sen hade vi också en novelltävling med tema genus som flera av skolorna deltog i. Inte alla tror jag var någon som hoppade över. Där skolorna tävlade i genusnoveller, alltså eleverna skrev noveller som vi sen hade prisutdelning för. Det kom faktiskt på en av mina elevers initiativ och som styrde upp det hela också. Stella hette hon, jätteduktig. Avslutningen på det här projektet hade vi på Hedmanska gården. Där jobbade vi också med elevernas noveller och i olika grupper och det blev jättegivande diskussioner om allt möjligt kan man säga. Man märkte både kulturkrockar och etik och moral, allting drogs igenom. Och så hade vi naturligtvis prisutdelning då. Året efter så körde vi lite samma koncept men med tema ont och gott där vi också då bokade bland annat garaget
där eleverna då fick träna på att presentera bokprat på olika sätt genom film eller PowerPoint eller dramatisering. Förra året så jobbade vi lite annorlunda, för då hade vi fokus på Kasta syra och pojkarna och Jessica Schiefauer och Monica Sack. Så det blev ett övergripande genustema då för de här sex skolorna. Vi hade 3 stycken träffar, en introduktion och sen jobbade alla som man ville med de här böckerna. Och sen träffades barnen alla 50 och diskuterade böckerna och så avslutades det med att de fick träffa och diskutera med författarna. Så det var väldigt roligt. Sen var våra kurpengar slut och då fick man ju då lita på bokens lyskraft och då var vi lite oroliga allihopa ett tag. Men det funkade faktiskt. Vi hade en stor träff på Sofielund. Annikas gamla dammfripiloter var där. De går på gymnasiet nu. De utbildade de nya. Vi tog hjälp av barnbibliotekarier och dramapedagoger och gav dem i läxa. Ni ska göra 2 externa bokprat. Och det var ju lite läskigt för några, så vi fuskade lite. De fick prata i huset eller göra det digitalt. Men många var ute och Görel, projektledaren, fixade så att de pratade både på CPI, de kunde prata på stadsbiblioteket, de pratade på chokladfabriken. Och de blev faktiskt fantastiskt duktiga på att prata och de är helt vilda och nu vill de prata överallt. Så det är bara att spinna vidare på det här ju. Nuläget, vi kommer försöka jobba kommunövergripande nu med Vällingen kommun. 4 skolor, förmodligen tema konflikt. Och vi har också med flera storträffar och författarbesök. Nu får det gå fort. Vi tycker att det här är en win-win-situation. Vi bibliotekarier vinner mycket på det, barnen vinner mycket på det och alla som får lyssna på dem får ju en hel upplevelse. De blir jättebra på det här med muntligt framträdande. De läser mer annan litteratur än de kanske skulle ha valt annars. Eftersom vi diskuterar mycket så blir det mycket analyserande, mycket reflekterande tillsammans. Och så är det mycket god kladdkaka. Mm, exakt. Men det är man ovärderlig hjälp i biblioteket att sprida ny litteratur. Det är mycket roligare för dem att lyssna på någon annan elev än på en 50-åriga tante. Det tycker ni också, eller? Inte riktigt. Jag klarar ni precis. Nej. Då ska vi se. Nästa talare på scen blir Emelie. Välkommen fram. Och under tiden så tar vi emot frågor här. Det var därför vi var... Hur gick det med boken Pojkarna? De fick välja om de ville läsa bara Kasta syra eller båda böckerna. Det var inte alla som läste Pojkarna, nej. För den är språkligt väldigt svår ju. Ja, längst upp där. Vilken ålder vänder ni er till mer specifikt? Vi vänder oss från årskurs 3-4 på skolorna, men de här stora träffarna har det varit högstadieelever. Hur fungerar det med de yngre? Alltså, jag tar från årskurs 4 som ska någonting att vänta på och då får de anmäla sig. Och det går ganska bra. De träffas, de får ju träna några gånger in i biblioteket innan de går ut och bokpratar. Sen får lärarna beställa och så följer jag ju med dem ut och bokpratar på bokpraten. Och det går alldeles ypperligt. De är oftast väldigt duktiga. Tycker det är roligt. Så att det är inga problem. Jag tyckte det var någon till som viftade. Samma fråga. Har ni provat med 9-år bokpratar med 3-år? Ursäkta att jag avbryter dig. Det blir så dumt det här när jag ska kolla på upprepa frågor. Har ni provat att bokprata där 9-år får prata med 3-år? Så var det. Ja, jag har jobbat ganska mycket så där äldre elever pratar för yngre elever. Vi har ju jobbat med det här under 10 år så vi har ju provat väldigt många saker. Alla har ju inte funkat men det här funkar bra. Det är väl nästan det vanligaste att man, de lite äldre bokpratar för de lite yngre. Man går ner några år. Och det är just därför de ibland kan behöva lite hjälp att välja litteratur så att man lägger sig på lagom nivå lite grann så. Våra har varit på dagis också. För att jag har dagis som tillhör biblioteket. Förskolor, förlåt. Ett exempel på vad som inte funkar. Så att du gör som att... Nu vill vi ha ett exempel på något som inte funkar. Ja, jag
tycker att det var en stor träff där vi provade att ha barn från 6 till 9. Och det var alldeles för spretigt i diskussionerna. Så sen blev det 7, 9 och 7, 8 och sådär. Att de ska vara tätare i åldrarna. Ja, och det... Och de här stora projekten måste man styra upp väldigt ordentligt, märker jag, för att annars blir det jobbigt. Det är för många barn, så att det gäller att hålla allting färdigt och klart. Då har vi lite missat någon gång, kan jag tycka, faktiskt. Mm, ja. Tillförde det inte väldigt mycket när författarna kom också? Jo, det tyckte jag. De fick ju ett väldigt driv när de visste att de skulle träffa författarna, såklart. Och de var väldigt bra, de tog dem både i halvgrupp och så hade vi mindre grupper också. Så vi hade ganska mycket tid med dem, det var väldigt lyxigt. Bra, tack så jättemycket. Nu går ni det hållet. Och sen-